På Adelsgatan 38 i Visby träffar vi Bengt Lindahl. Hejsan, välkommen till Gotlands kafferosteri. Det här är ett litet mikrorosteri. Och vi startade det här för 2005. Och då var vi först med det här gourmet kafferosteriet här i Sverige. Och vi har kaffe från cirka 15 olika länder totalt. Det som vi ska göra nu, vi ska rosta ungefär 5 kilo åt gången. Och vi får just cirka 4 kilo. Vi tappar nämligen en del i processen. Det finns en hel del vätska som försvunnit. Vi häller in den här kaffebönan i rosten. Och det tar cirka 14 minuter totalt. När de kalla bönorna kommer ner i rosten sjunker temperaturen för att snabbt stiga mot drygt 200 grader igen. Flera gånger under processen kontrolleras bönorna. Sen har vi en avkylningsperiod på cirka 4-5 minuter efter det. Bönan kommer ut är cirka 200 grader och efter det så ska den ner till 25 grader på 4-5 minuter. Sen paketeras kaffet, för det mesta i 250 grams påsar, som har en liten ventil. Eftersom färskrostat kaffe bildar vissa gaser, försvinner de ut genom den här ventilen, men det kommer inte in någon ny luft. Påsen förseglas lufttätt genom värmesvetsning. Färskrostat är det cirka 20 dagar. Från dag 3 är det allra bäst. Sen tappar kaffet hela tiden, men fram till 20 dagar håller det väldigt bra kvalitet. Därför är det ganska svårt att få tag i det färskrostade i butikerna. Man måste nästan söka upp de här små mikrorosterierna för att få tag i dem. Och de har ett bra utbud idag. Och det är lite kul. Det är lite back to basic. Ja, då gäller det bara att hitta en bra och tät burk för bönorna. Den här påsen har gått i arv till Bengt. Bönorna i den rostades faktiskt redan 1943. Det är också bra att ha en lämplig kvarn för malningen såklart. Och förstås en trevlig mugg att dricka ur.